Ja, jaha, Glenn. Sparken på en personbil och en fönsterruta. Ja, det stämmer. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Liksom. Jag känner att jag har gjort det. Men Varför, jag är varför viktig. gjorde du det då? Va? Varför gjorde du det? Jag var förbannad. Och jag var, under det här intaget, det är ingen ursäkt, men alltså, under den här perioden i livet, alltså, då var ganska mörk. Jag intog droger. Och så här, alltså, jag vet att jag har gjort det, men själva minnesbilden av det, liksom, den är lätt gnuggig. Liksom. Jag vet att jag slog sönder bilen, det sen att polisen tog mig. Alltså, anledningen till det. Men din försvarare sa att du och Cassandra hade en... Vi har varit tillsammans. Alltså hon är en person som jag har kontakt med nu i häktet också. Liksom. Alltså som jag har träffat, som jag pratade med senast i förrgår med. Liksom. Jag har ett bonusbarn tillsammans med henne. Och vi var ett par fram tills det jag var häktad. Jag har varit fram och tillbaka. Liksom. Så. Jag bodde inte med henne, det aktuella händelsen, nej. Primecrime.se. Men bodde hon på Volynvägen? Hon bodde på Volynvägen då, ja. Och minns du varför du fick för dig att sparka sönder hennes bil? Jag minns. Alltså jag tycker bara att det är skamligt gjort liksom av mig. Ja, åklagaren vill ställa några till frågor. De bilderna jag visade på bilen, de skadorna vi kunde se. Är det du som har orsakat de skadorna? Ja. Och sen såg vi den där fönsterrutan. Jag uppfattade det som att det är du också som har orsakat den. Ja. Vet du i vilket skick Cassandras bil var innan du gjorde den här skadegörelsen på den? Det var som ny. Som ny? Ja. Vet du om det fanns några andra skador på bilen? Kanske ett stenskott. Men inga andra skador som du hade lagt märke till? Nej. Utan det var de som du hade orsakat som vi kunde se? Ja. Okej, jag har ingen mer fråga, tack. Nej, jag har ingen fråga. Nej. Men hur var det, Glenn? Du hade betalat självrisken till Cassandra? Ja, som jag sa. Vi har haft ett förhållande under min tid i häktet här. Och ni kan höra med henne nu. Alltså, det är bara ringa henne på en gång. Så kommer hon säga det. Jag betalade självrisken plus att hon fick min del av vinsten på lägenheten som vi hade köpt tillsammans. Jaha. Om ingen har någon mer fråga så är det förut slut.